Andreas Alm, en dryg timme kvar till matchen mot Helsingborg och vi fokuserar lite grann på startelvan. Det är egentligen bara ett byte och det är att Helge går in istället för Moro. Vad är den anledningen? Det är att Helge är en väldigt stabil och skicklig spelare att ha i en match där det kommer förmodligen bli en del att i perioder att värja sig emot, och då är han väldigt skicklig på det. Han finns på plats framför backlinjen och läser ytor på bra sätt. Utöver det bytet så är vi ju alla glada, eller AIK hoppas jag är glada på att Henok Goitom startar igen. Hur är det med hans status nu sen förra matchen mot BP? Det är okej. Eftersom han startar så ser vi att vi kan få ut en del av honom i början av matchen. Men det blir nog, precis som senast, det blir nog ingen lång stund på plan, utan han har problem och det får vi ta hänsyn till. Har du en matchplan klar utifrån att han inte kommer kunna spela hela matchen? Jag har, som alltid så har vi idéer om hur vi ska göra, men jag kommer aldrig bestämma på förhand hur jag ska lösa det. För då, det kan ju ha gått 70 minuter, det kan ha gått 23 minuter, så att då blir man väldigt låst vid tanken. Så vi ser hur det ser ut. Seger mot stora siffror mot Huddinge, seger med stora siffror mot Brommapojkarna. Nu möter vi ett lag som inte serieledare längre. Göteborg fick ju faktiskt om dem, men de har ju två matcher mindre spelare än Göteborg, så jag ser dem fortfarande som kanske etta i Allsvenskan. Hur blir det annorlunda att möta så här lag på bortaplan? Jämfört med Huddinge? Jag tänkte jämfört med Brommapojkarna. Ja, det är klart att men vi har ju mött Helsingborg. De vann ju guld för ganska nyligen och så att ja, vi har mött dem när de varit bra. Och det är alltid hög intensitet i sådana här matcher. Och hur vinner man då? Om man ska plocka ut några nycklar till en sån här match, hur vinner man mot Helsingborg borta? Man kan vinna på, kan säkert räkna upp 25 sätt man kan vinna på. Man kan vinna på att göra 1-0 i första minuten och sen göra 2-0 i femte och sen se till att man har kontroll på händelserna. Eller så kan vi göra mål på övertid i första målet efter en fantastisk defensiv insats där vi har varit ineffektiva fram till dess. Så att, ja, jag kan dra några exempel till. Så att det finns det. Men i grund och botten, alltså där man alltid måste göra, det är ju att jobba stenhårt. Helsingborg är det laget som senaste 3 åren har jobbat lika hårt eller hårdare än AIK över hela säsongen. Det har varit deras grej. Och när vi möter varandra så till att vi inte faller på det, utan då skulle det vara andra saker som påverkar matchen. Så att jobba hårdare än dem och vara bättre än dem. Tack Andreas.